Från Åkerlunga med Heffa, en dansk-svensk matchhåll, sen är det Fridas tur. Det är bra där också. Här är Riva nu. Oj, oj, oj. Då har vi ett norskt ekipage på plan, start nummer 96, Dortenatos, med sin border collie Lok. En vägran där. Och sen har vi start nummer 32, Annika Aller. Ha ha ha.